Jag står här i Uppsala Stadsmissions second hand butik. Och även här är det jul i luften. Här finns en hylla med saker som hör julen till som väntar på att hitta nya ägare. Jag fastnade för en liten näverängel. Den ser ju verkligen handgjort ut. Man ser spår av klister och omsorgsfullt utklippta detaljer. Vad drömde han eller hon om som gjorde den? Vilket hem har den stått i? Är det barnahänder som har tagit på den? Barn som drömt och förtrollats av ängeln? Varför har den hamnat här? Vart ska den vidare? Den har varit med om ett och annat, ser det ut som. Den har en bruten spets. Ängeln har varit i tjänst och ängeln har påmint om det som ängeln i julberättelsen säger. Var inte rädda. Jag bär bud om en stor glädje. En glädje för hela folket. Det är för alla utan undantag. Ofta trängs Gud undan. Och vi kan undra, hur kan vi eller varför ska vi lita på en Gud som tycks vara långt borta? Men se, julen säger att Gud kommer nära i ett barnansikte som berör och som kommunicerar med det finaste vi har. Jesus barnet i krubban berör. Jag önskar dig en jul där just mötet med det barnet rör vid det finaste i dig. Det behöver inte vara en så kallad perfekt jul, men en jul som andas frid och fred. För det behöver våra hjärtan och det behöver vår värld. Så jag önskar dig en välsignad god jul.